För att använda Moodle vid Vasastad ska du först skapa ett konto åt dig. Du kan först byta språket till svenska. Och om du har ett student.vasa.fi-konto kan du använda ikonen här. Om du inte har ett konto vid Vasastad så börjar du med att skapa ett nytt konto. Här väljer du användarnamn, lösenord och fyller i dessa uppgifter, skapar ett konto. Och viktigt är att du går till din e-post eftersom du har fått ett bekräftelsemail som du ska klicka. Efter det kommer du in på Moodle. Då du har kommit in på Moodle så går du till sökkurser, söker den kurs som din lärare har angett och använda din kursnyckel för att komma in på kursen. Väl inne i kursen finns oftast instruktioner om hur man ska gå tillväga för att genomföra den nämnda kursen.